Hon utsågs precis till en av Sveriges 33 mäktigaste mammor och snart så tillträder hon sitt nya jobb på inom Bonnier där hon ska bli sociala mediestrateg heter det va? Välkommen Frida! Tack så mycket! Sveriges, en av Sveriges mest framgångsrika mammor, vad krävs för att bli det? Det är en bra fråga. Motivering? Vad var motiveringen? Jo, men det var att jag hade slagit igenom så enormt med i sociala medier, med våra kampanjer och sådär. Man kan ju säga lite grann att vi välte Göteborg, vi fick ju igenom en hel folkomröstning. Man kan göra så mycket med sociala medier, men här lyckades vi få 90 000 människor att skriva på och alltså få till ett demokratiskt val kring en viktig fråga för så många göteborgare. Mm. Så det kan man göra, man kan träffa kärleken, man kan få nya jobb, man kan göra så otroligt mycket. Mm. Vi ska komma in närmare på vad vi ska göra, för du ska hjälpa oss lite grann på traven där. Men det är just det, du har också fått ett nytt jobb, sociala medierstrateg inom Bonnier. Mm-hmm. Vad gör man då? Ja, exakt. Ja, men alltså nu inom medier så är ju sociala medier är ju ett sånt fantastiskt skyltfönster för allt möjligt. Det här programmet eller vi på Expressen eller GT när vi skriver fantastiskt viktiga saker och journalistik eller vilken business som helst, om man är frisör eller om man är egenföretagare, vad man nu än vill få ut för budskap så har man ju världens chanser och det är ju jätteviktigt, inte minst för oss medieföretag. Men vad fick dig att gå igång på det sättet som du gör när du pratar om sociala medier? För du är ju verkligen där. Nej, men jag älskar det här att träffa människor. Det är ju därför jag blev journalist, för att jag är så nyfiken på andra människor. Jag älskar att lära känna andra människor, deras berättelser, lära känna deras passion. Mod och passion är på något vis mitt ledord i livet och då är ju sociala medier helt perfekt. Om man tänker träffa, då tänker man ju mer så här att man möts. Men träffa kan man också göra då via sociala medier och då hinner man ju träffa desto fler. Ja, men det är ju inte bara ytligt, utan här kan man ju våga prata om saker man nästan aldrig annars vågar prata om. Döden. Jag tänker på när mina föräldrar har gått bort och så att liksom våga prata om det som verkligen är smärtsamt och jobbigt på riktigt. Här går man på någon slags genväg rätt in i folks hjärtan, tycker jag ofta i sociala medier. Cancer vet vi ju, många som har drabbats av nära vänner till oss båda två, tror jag. Och att våga dela med sig av det jobbiga. Jag tänker på Agneta nu som ligger och ska opereras imorgon här och som delar med sig och bara får så mycket kärlek av alla som älskar henne. Och det måste vara så skönt nu när hon har jobbigt. Så att Det finns ju fantastiska möjligheter. Jag tänkte komma in lite grann mer på det så vi kan träna på att vi blir ännu bättre på sociala medier. Men det finns ju också baksidor när det gäller det. Ja. Du har ju själv varit utsatt för näthat. Jo, absolut. Nej, men vad vill man tänka på? Ja, vad ska man tänka på? Nej, men det är klart det är jobbigt. Visst kan det vara det. Man får ju vara beredd på det. Det är ju härligt att vi har ett öppet debattklimat i Sverige, att man får tycka till och så. Men det blir inte roligt när folk är väldigt hatiska. Och det är inte bara nättroll, anonyma sådana där idioter som postar förruttnade bilder på dem själva och säger det ena och det andra. Utan det är ju faktiskt ibland väldigt framstående människor i Sverige som man tycker borde veta bättre, som går på alla på en, gaddar sig samman och riktigt mobbar väldigt, väldigt hatiskt. Finns det exempel som du tänker på då? Ja, mängder. Det är ju bara det är ju hemskt att till och med säga mängder. Att det är så pass mycket av det. Det är verkligen inte svårt att se. Och det är som sagt var verkligen människor som borde veta bättre. Jag vet ju själv när du gjorde den här med godisstoppet där. Där utsattes ju du. Mm. Och man tycker då tänker så här, när jag säger när det här står ju, häng med du också godisstopp. Jag tycker det är ju egentligen en otroligt bra grej. Att så här, vad var det som hände där? Ja, vad var det som hände där? Alltså det var ju jättemånga människor som blev inspirerade och som började lägga upp så här bilder på. Det här är min son tror jag som visar apelsiner som han älskar i alla fall. För det var ju, det kunde han tänka sig att käka istället för just godis. För han älskar apelsiner Arvid där hemma. Mm. Så vissa älskade det här och laddade upp bilder och peppade, så det var tiotusentals människor som började följa det. Bara, ja gud vilken bra idé. Och sen var det vissa som blev så provocerade. Och jag kunde ju inte förstå för mitt liv. Det handlade ju om de som vill hitta något annat än godis. Kan ni hänga med och dela mer av era bästa tips så gör vi det här ihop i en månad. Men det var ju, alltså det var, ja men annars kan man ju ta ett glödgat järnrör och köra upp i anus. Och andra kreativa förslag som kom från, väldigt högt uppsatta människor i vårt samhälle. Som jag bara känner, men snälla, vad händer med lite kärlek och pepp och omtanke om varandra? Mm. Och vad kan vi göra för att undvika det? Vad kan vi göra liksom? Ska vi tänka på att det här är ett godisstopp som man kan skriva om såklart, tycker jag. Men finns det någonting vi ska tänka på? Absolut. Nej, men jag tycker att vi ska tänka på att inte vara en del av den här tysta massan. Det är precis när man sitter vid ett middagsbord så här och så är det någon som plötsligt fäller en
rasistisk kommentar eller främlingsfientlig kommentar. Då tycker jag att vi alla har ett ansvar att man kan inte sitta tyst då. För då blir det som att man på något vis godkänner det här som har sagts. Mm. Om man bara sitter och blir den här tysta massan. Och så är det faktiskt ofta på Twitter, framförallt som kanske är den mest hatiska sociala medierkanalen, forumet. Säg till. Säg bara, men sådär, hörru du, prova nätkärlek istället nästa gång. Och då, ibland tycker jag det blir som att folk tänker till och faktiskt säger så här, ah, ursäkta, nu blev det kanske fel. Och då kan man inte vända bara låta allting. Det gå förbi. Nej, men då kan man vända och bli vänner och alla kanske har lärt sig någonting och det kan bli en början på en vänskap rent då. Mm. Men vi har lite roligt klipp här, just vad man också kan få för härlig, måste säga nästan kärlek, va? Ja, alltså, det är ju lite... verkligen. En av våra tittare har definitivt lagt upp lite nätkärlek här på Facebook. Ja. Och det är över 900 000 personer som har sett det här klippet nu. Kolla in osttjuven Molly. Du kan inte sno osten, Molly. Får man göra så där? Ja. Nej? Ja. Vem har sagt det? Farfar. Har farfar sagt att man får sno osten? Nej. Nu ger du tillbaka osten. Nej. Ja. Jo. Inte säkert. Men alltså Molly, på riktigt. Det är inte fräscht att göra sådär. Molly. Skiten. Molly, skit osten, nu. Åh, ni är underbar. Så där är härligt också att se. Men du ska hjälpa oss med några saker vi ska tänka på för att bli bra på det här med sociala medier. Vi har en liten skylt där som vi ska lägga upp. Ska vi ta och titta på den? Här, just do it. Just do it, det är ju det första. Det finns säkert något som tänker så här, men gud, jag vågar inte. Och jag vet inte hur det funkar det där med Facebook. Så, men det är bara ut, gör det. Det kostar ju ingenting. Det är helt gratis. Bara ut, öva. Var personlig. Var äkta. Jag kom ihåg när TV4 ville att vi skulle börja twittra och jag tänkte, vad ska jag skriva om? Och då började jag med sport. Ja. För då hade jag någonting så här, ett ämne liksom, som jag, och det tyckte jag, och där var det mycket lättare då kunde jag också vara lite personlig i det. Exakt. Vad var nummer två? Jag vill ju våga ta första steget. Precis. Jag tänker det är lite grann så här som om man är kär i någon. Om du tänker tillbaka lite back in the day där när du liksom var så lite sugen på någon. Alltså, fråga chans. Det är lite grann som det. Fast det är kanske... superläskigt. Ja, det kan vara läskigt, men man ska ändå våga. För man har ju ingenting att förlora. Mm. Det värsta som kan hända om man frågar om vänskap, som det ofta handlar om, det är ju liksom att någon säger så här, men tack, men jag vill inte. Jag menar, det är ingen som blir arg eller sur för att man uppskattar någon och liksom lite till sig. Okej, öva, våga och sen... och sen är det då att vara generös. Ja. Och ös positiv energi, dela med dig av positiva bilder och vara generös mot dig själv också. Om du har lyckats med någonting, du kanske har förutsatt att du ska springa vårhus eller vad det nu är, och du har lyckats komma ut för första gången den här veckan, men våga posta en bild och vara stolt över det. Härligt, bara sprid positiv energi, hylla alla du älskar, dela vidare, det kommer att komma tillbaka, jag lovar. Men har man den energin ute på sociala medier så är det ju en helt annan sak. Sitt gärna kvar så kan vi summera lite mer än när vi käkar, för nu är det Mia, ni har